Däremot ska vi ha en text. Så på den här SVG:n så lägger vi till ett textelement. Och det textelement ska då ha ett attribut som är ID, title. Och det däremot ska få ett x-värde som är w5, eller width5 ska du ta. Vi får se om det här funkar lite. I och med att vi använder grid här, det har jag faktiskt inte gjort när jag har gjort projektet. Men det gör att det här kanske inte riktigt hamnar där jag vill. Vi får se. Sen ska vi också ha en text så att vi vet vad texten är. Och det här är global temperatures per month. Sen kan vi faktiskt bara kopiera det här. För vi ska ha en till text här under. Och då är det svg.appendtext fortfarande, men id ska inte vara titel utan ska vara description. Och då lägger vi också den här på samma bredd, men y-värdet behöver vi fixa lite. Så där, och så behöver vi förstås fixa den där. Och här kan vi ha data from each month sends in 1753 average base temperature. Så att vi vet vad datan gör. Här borde vi faktiskt kunna spara och titta lite, tror jag. Förhoppningsvis. Nej, det kan vi inte. Testar vi. Spara, titta lite. Där. Och då kan vi se att vi har fått en titel och en beskrivning. Vi har inga axlar än, och det är ju för att vi har definierat axlarna, vi har sagt vad den ska innehålla så här, men faktiskt inte sagt att den ska finnas. Så vi kommer till det. Och det gör vi nu. Så vi kör svg.append och då kör vi de här g-elementen som vi har använt. Punkt attribute id är x-axis där och attribute transform translate och så kör vi 60 plus offset och vi behöver också då köra call x-axis och så gör vi typ likadant för y här, eller y-axeln. Så vi kör en id, y-axis. Och vi kör den från 60 till, nu ska vi se så här. Den där behöver vi göra så här med. Height plus offset. Så nu kan vi göra så här. Så. För annars hamnar den på fel. Jag kan visa vad som händer om vi inte gör. Vi gör så där. Det borde ni veta. Ja, till och med. Men vi kan visa den då. Så om vi inte gör så, då hamnar exakt den här uppe. Och det är inte riktigt det vi vill. Nu har ju för sig de som har gjort den här har ju satt den där. Så det är inte så att det inte går. Det kan man göra om man vill. Men det är inte brukligt att göra så. Och därför så vill vi lägga height plus offset sådär. Så att den här hoppar ner. För långt hoppar den. Undrar vart den hamnar. Måste se om den hamnar så där. Det här borde vara inne på skärmen egentligen. Okej. Just det. Måste bara se vad som händer om vi gör så här. Där har vi den, ja. Plus height.
plus offset borde det vara. Kanske här. Spännande. Varför då? Ja, vi får väl rätta till den där. Men det är hur mycket vi behöver. Det är plus minus 50 på det kanske. Ja, mycket. Nej, det ser vettigare ut. Men nu får den inte hamna på rätt ställe. Nej, det får vara så. Anywho. Vi behöver ju förstås justera de här färgerna på de här rutorna. Och det gör vi genom en funktion. Så vi har en const var color som är function d då. Och här inne så gör vi helt enkelt så här, if variance, det här går förmodligen att göra på ett snyggt sätt, men det här funkade för mig, så jag gjorde så här, och sen har jag inte kommit tillbaka den här gången och tittat på den. Så att det vi gör här egentligen är att vi kollar på vad... vi har alltså... någonstans uppemot 3000 olika datapunkter. Och om vi delar upp dem i fem grupper så kan varje grupp få en egen färg. Och det är egentligen det vi gör i den här funktionen. Så vi kör return fill colors 0 där. Sen gör jag helt enkelt så här att jag skriver else. Och så tar vi och gör så här. Kopiera den här. Ups. Så. 3, 4. Och så byter vi bara ut datum på det här. Så att nu får vi olika färger. Vi behöver också göra så här. Så var scale gånger 2. Gånger 3. Gånger 4. Och gånger 5. Då får vi fem olika grupper här. Yes. Sen går vi ner hit och så säger vi svg.select all. Nu är det dags att börja rita ut lite saker på skärmen. Så vi kör svg.select all. .data av dataset förstås. .enter. .append. Och vi vill lägga till rektanglar. Och de rektanglarna ska då ha attribut. Och där behöver vi ett x-värde. Vi gör så här. Vi behöver en massa attribut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 4, 5, 6, 7, 8. En till. Så. Så x-värde ska den ha. Och då är det x-scale av time parse d.year. Plus 60. Vi behöver också ha y, det vill säga d, y scale, d.month, plus offset. Vi har också en height, och då har vi height i antal. Vi har en width, och där kör vi då 10 bara. Så det är varje rektangel i sig som får en liten width på det, så att säga. Sen har vi en attribute class, och det här är ju för testen igen, så vi har cell på den. Vi har ett attribut som är dataMonth också för testerna. Och där säger vi att det är dataMonth minus 1. Så vi justerar det här lite. Och anledningen till att vi gör den här är för att den här tittar efter
testet är egentligen ganska konstigt skrivet, eller felskrivet tycker jag. För testet tittar efter månaderna 0 till 11 istället för 1 till 12. Och du bör ju då justera i koden så att det blir 1 till 12. Framförallt eftersom i datasättet, om vi går in och tittar på det, så är den, vi kan till och med kolla på det där. Här. I datasättet kan vi se att månaderna här går upp till 12, inte till 11. Så att testet tycker jag är felskrivet, det är ett dåligt skrivet test. Men det är därför vi behöver göra den här minusetten i alla fall. Sen ska vi ha en som heter data year också för testerna. Och där vill vi ha data.year. Och sen har vi förstås en till, så är data variance. Eller data temp har den. Men det är data variance. Och sen har vi style, fill och så bar color. Och vad är bar color? Ja, det är ju en fråga. Och det får man ju se om man går hit. Så att här använder vi alltså för att fylla upp, för att ge den här varje rektangeln en färg, så använder vi den här funktionen för varje rektangel i datasättet. Och då får den en färg. Och med det hade vi kunnat göra någonting sånt här också förstås. Men det, vi använder alltså en funktion för att styra det. Så behöver vi inte riktigt tänka på det mer. Sen har vi också .style stroke. Och det här är mest för att det blir lite fult om man har den. En rektangel, SVG rektanglar har ofta en stroke annars som blir en border helt enkelt. Och i en heatmap så blir det, här kan vi se att vi har borders på den här. Men jag tycker inte att det här är särskilt snyggt. Utan det är snyggare om de här går ihop med varandra. För då får man mycket mer av den här effekten av att färgerna förändras. Och det får vi inte här. Eller det får de inte. Vi ska på det. Med tanken. Sen har vi dot on. Och då kör vi mouse over. Så när man rör över någon av de här. Det är också förklarat av testen egentligen. Men det kan vara bra att ha ändå. Och då kör vi att det går till tooltip. Och så säger vi .html. Och här inne så kan vi köra en template literal. Flytta upp. Bort. Usch. Så kan vi säga. Så här inne kan vi bara skriva year. Ska jag kopiera den bara. Så här inne har vi d.year. Och sen kör vi lite break. Så här. Och så har vi month. Som också en sån där. Och då har vi d.month. Och så har vi break. Och här som sista då. Så vill jag också ha temperature deviation from average. Och då har vi d.variance. Och här kan man egentligen fundera lite, behöver man egentligen ha den där? För hur mycket säger det för någon som tittar på det här? Men vi har den då. Sen ska vi ha attribute på den här. Och den är data year. Och det är faktiskt, det står också i testerna att vi måste ha, vi måste visa den där när vi kör mouse over. Så vi har med den här också. Och sen behöver vi förstås också se tooltipet, för annars är det svårt att läsa om man inte ser det. Så left är x scale of time parse d.year plus px. Och sen har vi då top är y scale of d.month plus px. Och de här är ju, tror jag sagt förut, de här är väldigt viktiga att komma ihåg. För om man inte kommer ihåg de här, då händer ingenting. Och det är lite så här, om man gör JavaScript så behöver man inte komma ihåg den här. Vanligtvis, men när man integrerar med D3 så måste man faktiskt göra det, för annars så fattar den inte av någon anledning. Ja. I alla fall,
Vi måste ju också vara lite duktiga här och skriva on mouse out. Så. Då har vi också en funktion här. Då behöver vi inte vara det däremot. Från tom. Vi behöver inte använda data. Kan jag säga. Där inne så säger vi helt enkelt att. Varför hamnar den här? Hjälper. Där har vi tooltip. Dot style. Opacity. 0. Bara sådär. Och sen